Jag behöver en pistol nu. Jag behöver en pistol nu. Stäng fast! Osh. Det där är oväntat faktiskt. Det där var oväntat. Var inte det där samma som... Men var inte han död? Var inte han död nyss? Igen? Hur många av dem finns det? Han är borta! Jag har tagit honom tre gånger nu, jag bara... Nej, lurar du inte nu! Ups. Du har dödat mig tre jäkla gånger. Nu är det min tur. Vänta. Fortfarande. Ha! Säkert. Nu! Sluta! Gör det här! Jag har slutskott i båda maggen faktiskt. Min var på off hela tiden, så att jag kunde döda den när som helst. För ja. Nu är säkert ingen av... Kex! Ja, jag vet. De är goda. Fast jag föredrar de här med röd grejsmål i kyl. Mitt ni istället.